Jag har ingen som helst aning om vad jag ska. Men här står Helsingborg lasarett. Så jag antar att jag provar att gå in där och säga. Jag är äntligen hemma och ska äntligen få äta. Jag hade faktiskt med mig en banan för att jag fick inte så här äta innan jag skulle göra ultraljudet. Så jag hade med mig en banan som jag åt efteråt. För er som har missat. Så ska jag påbörja medicinering för min ADHD, så måste jag göra olika prover och sånt här innan. Så idag så gjorde jag ett ultraljud. Gjorde ganska ont. För liksom revbenen är ju i vägen. Så det gjorde ganska ont när hon liksom tryckte där. Och det tog rätt lång tid. Men jag vet ingenting för att ja, hon skulle skicka bilderna vidare till läkaren på vårdcentralen. Så jag vet inte när den personen kommer höra av sig liksom. Vi får se när jag får reda på svar. Jag har inte världens bästa dag idag. Alltså jag vet inte varför, men jag har bara typ så här. Jag har skrämt upp mig själv väldigt mycket. Typ övertalat mig själv att jag typ har cancer utan att veta om det och att jag typ ska dö. Och går och oroar mig över ultraljudet jag har gjort. Så det är lite jobbigt, och det är också lite jobbigt att det liksom, att man inte får veta. Nu när jag precis har gjort det och jag vet att det är så jag kommer att få reda på svaren liksom. Jag skulle egentligen ha gjort lite annat idag, men ja, jag försöker bara att inte tänka på det. Då är det lättast för mig att typ sitta och spela och koncentrera mig på det och typ lyssna på en podcast, så att jag inte tänker så jättemycket på det andra. Alltså jag har verkligen såhär skämt upp mig själv. Och det är så störigt. Alltså, åh, jag vet inte. Alltså jag tror inte så att de random ringer till en, utan jag tror nog att det kommer vara så att de bokar ett antingen telefonmöte eller att jag behöver åka till vårdcentralen igen, och det är ganska svårt att få tid och sånt här. Det sa hon själv förra året, att det var typ så här någon månads väntetid på att få tid. Och det är liksom så här, varför gör man en sån här undersökning utan att ha bokat in en tid i närheten så att man kan få reda på vad som är fel? Alltså det är väl ändå ganska naturligt att man så här ändå blir lite orolig och att man vill ha ett svar. Jag ska rosta lite bröd till. Och sen så blir jag också så här påmind av att det nu har gått typ nästan ett halvår och jag har fortfarande inte fått börja på medicineringen för ADHD, och det är liksom det jag väntar på. Jag har liksom så här fått ta ett studieuppehåll för att det har dragit ut så himla mycket på tiden. Och jag, alltså jag fick så här riktigt panik för några veckor sedan, så att jag skrev till psykiatrin och bara så här ville ha, alltså egentligen bara så vill jag bara liksom fråga så här, men vad har ni tänkt att ni, ja, att vi ska göra nu, för att det tar väldigt lång tid med, alltså det här var typ en månad sedan och då behövde jag liksom så här vänta en månad på att jag skulle göra det här ultraljudet liksom, och sen då att jag inte vet vad som kommer hända efter det. Så jag ville liksom så här bara ha ett svar från psykiatrin bara, men finns det något annat man kanske kan göra, för liksom jag behöver fortfarande hjälpen. Liksom jag har fått ta det här studieuppehållet nu och det fuckar lite med mitt liv och det är lite jobbigt för mig liksom så här. Och vill egentligen bara ha ett svar, så jag skrev dit och sånt här, och det tar ju lång tid innan de svarar. Och sen då när jag fick svaret, det är några veckor sedan nu, så och fick jag en tid i slutet av mars. Och det var liksom så här, okej, då ska jag vänta 3 månader på att jag troligtvis inte kommer få något
svara överhuvudtaget. Men det är liksom så här, det är en fråga som tar typ 5 sekunder att svara på. Alltså så, ni fattar, det är liksom, alltså det är så, det är så jobbigt att behöva vänta så lång tid på en sån här jättesimpel sak som liksom bara, fucking ring till mig liksom. Bara ring till mig och typ svara på det, för att jag vet att jag kommer komma dit där och det kommer ta typ så 10 minuter, sen kommer jag gå därifrån och det kommer typ inte ha hänt någonting, för att ja, det är bara så här jobbigt och liksom jag blir jättestressad, för att jag känner liksom så här, nu har jag satt studieuppehållet för att jag ville liksom i lugn och ro liksom kunna då påbörja min medicinering, kunna hitta rätt dos och vad som funkar för mig, kanske behöva prova på olika preparat liksom och kunna göra det i min egen takt och då samtidigt också kunna ha möjligheten att liksom kunna inte stressa som en galning och må skit och liksom ändå kunna ha så här hälsosamma rutiner med att jag liksom motionerar, äter bra, inte stressar en massa och liksom kunna lägga den här grunden och sen kunna påbörja studierna igen och ha en bättre grund att stå på och kunna klara av det utan att jag blir helt förstörd som människa liksom. Men eftersom att det drar ut så himla mycket på tiden så blir jag ju stressad över att det här inte ens kommer att vara fixat tills det är dags för mig att så fall hoppa på mina studier igen. Det är det som stressar mig så himla mycket, för att jag känner ju jättetidspress nu eftersom att jag vill ha det här gjort. Ja, alltså det är bara så här, det blir jättemycket att tänka på, och sen också då att jag har inbillat mig själv att det, jag är dödssjuk eller någonting. Det hjälper inte så mycket. Vi får se om jag orkar ta lite nya tag i eftermiddag. Alltså jag har ju verkligen haft världens otur med all teknik på senaste tiden. Det började liksom förra veckan och jag hamnade lite back. Och sen så har det liksom bara fortsatt och jag har liksom aldrig hunnit komma i fatt, för att det har bara blivit mer och mer problem. Nu, den här helgen som var, alltså min stationära dator bara totalt slutade fungera. Jag kunde inte göra någonting. Och det hände massa skumma saker som aldrig har hänt innan. Det tog mig liksom så här typ 16 timmar att flytta musen ett steg. Alltså det var på den nivån. Men då hade jag ändå liksom hunnit. Jag hade innan det började kludda så mycket, så hade jag ändå hunnit få färdigt en vlogg. Och jag hade nästan redigerat färdigt en till. Men sen så bara allting slutade fungera. Det gick heller inte att kopiera över till min externa hårddisk och sånt här. Så jag fick ta beslutet att jag skulle börja använda min laptop. Och då tar allting så mycket längre tid, för jag behövde liksom ladda ner allting jag behöver till den datorn. Och jag behöver liksom ladda ner all musik som jag behöver, som jag inte har på datorn. Alla ljudeffekter och allt sånt där som jag använder tar jättelång tid att sitta och ladda ner och sen försöka hitta allting. Jag fick importera alla saker igen. Jag fick redigera om hela den vloggen från början, vilket var så tråkigt att sitta och redigera saker som jag redan vet att jag redan har redigerat en gång. Och liksom ladda ner massa program för att alla mina saker ska fungera som jag använder när jag gör visningsbilder och sånt här. Ladda ner allting jag behöver för att använda min ritplatta. Alltså det var verkligen, ja, det tog så många timmar att bara så här få upp grunderna för att ens kunna redigera vloggen. Alltså ja. Jag har verkligen haft jätte otur. Men nu har jag i alla fall byggt upp en liten station med min laptop där jag sitter och redigerar. Jag har fått sätta laptopen på en kakburk för att skärmen ska komma högre upp så att jag inte får gamnacke. Jag och Sebbe ska försöka typ systemåterställa min stationära dator. Se om det funkar. Se om det blir bättre efter det.
Men alltså som jag sagt innan, jag har haft problem med min stationära dator sen dagen jag köpte den. Jag hatar den. Jag tror att det kommer komma en period snart där jag kommer inte lägga upp vloggar lika ofta som jag har gjort nu, för att jag, alltså jag hinner inte. Jag det går inte, jag får liksom inte ihop det. Men det är för att det har varit mycket strul och det har gått åt, alltså flera dagar bara att försöka lösa problemet. Och då har det liksom varit dagar där jag inte kunnat redigera. Och ja, det har bara varit väldigt mycket nu på senaste. Vilket är jättetråkigt, för att jag har verkligen kommit in i ett sånt här flow där jag liksom, ja men jag vloggar, jag redigerar, jag får upp dem och det är liksom, det går bra och smidigt och så händer det här. Och ja, så himla tråkigt. Idag så att vi stekt ris, så lite paprika, lite tofu i. Jag smaksatt med sweet chili sås och soja. Och så haft lite ägg i. Jätte enkelt att göra, men ganska gott. Nu fick jag det här skinnet som jag verkligen ville ha. Här är det. Kolla så sött. Och sen fick jag denna. Men det var det här. Det är det här jag har jobbat för. Jag ska ta ut spisen och städa hela den och även bakom, för att alltså jag märker så här varenda gång jag lagar mat att det bara så här faller med ner i springan emellan. Och det känns verkligen som det är dags att faktiskt städa där nu. Det behövs verkligen. Jag vet Sebastian att jag hade kunnat ta disken istället, men nu blir jag sugen på att göra detta. Jo. Alltså jag önskar att vi inte hade ett söndrigt kök. Jag blir galen typ så fort jag ser det. Typ som här, där man ser att så här, varenda låda är vattenskadad. Att färgen har gått av typ överallt. Det är så här bortskavt på varenda lucka. Spisen är helt jävla sönder liksom.
ytan har varit sådär som vi flyttade in. Alltså, och vi ska inte snacka om golvet liksom, som också är totalt vattenskadat. Det är inte det snyggaste här i världen. Men sen samtidigt så är vi ganska tacksamma för att vi har det här söndriga köket. För att om de hade satt in ett nytt kök innan vi flyttade in här, så hade vår hyra varit typ minst 1000 kronor dyrare i månaden. Och det är vi inte så intresserade av att betala. Det är faktiskt ganska skönt att ha så pass låg hyra som vi har. Vi betalar ju typ runt 9500, lite mer för den här lägenheten, och det är billigt för en hyreslägenhet i den här storleken liksom, i en stad. Våra andra treor vi har haft har varit mycket dyrare. Jag har funderat på om jag lite så här ska börja lite smått med att typ försöka fixa köket lite, måla om luckor och sånt, typ ta lite i taget. För jag tänkte så här, nej men om jag nu ska fixa köket så gör jag allting samtidigt. Men jag tänker att jag kanske får börja på att så här, ta några luckor i taget, måla om lite i taget liksom, när det finns tid och pengar. Men jag har fortfarande inte valt vilken färg jag vill ha luckorna. Jag har ändrat mig 1000 gånger. Ett tag så tänkte jag, ljusgult. Sen så tänkte jag, ljusgrönt. Och sen så tänkte jag, jag vill ha rosa. Så jag vet inte riktigt. När vi flyttar härifrån, vilket kommer vara liksom om minst 5 år, då kommer de ändå behöva riva ut hela köket och sätta in ett nytt. För att det här köket är liksom 30 år gammalt. Och efter vissa antal år måste man ju göra om, och särskilt när det är det här skicket som det här köket är i. Jag kan ju liksom så här i princip måla luckorna i vilken färg som helst, för att de kommer ändå inte vara kvar sen. Så därför tänkte jag att jag kanske skulle måla dem i någon lite roligare färg. Just nu är jag inne på ljusgrönt igen. Det var typ det jag mest har velat. Jag kommer alltid tillbaka till det, så det blir nog kanske det. Jag kunde se mitt så här remissspår nu på 1177, och det bara gör mig väldigt ledsen. Det kommer ju troligtvis bli så att jag inte kommer få lov att börja på någon medicinering. Jag får se vad de säger sen när jag ska dit i mars. Hej, vad är det? Vill du att jag slutar rida? Nej. Jag kan fråga om honom på bänken. Nej, det behövs inte, Sebastian. Jag ska göra min hudvård. Okej, är det säkert? Ja. Ja, för jag förstår att det är jättejobbigt. Jo, men du behöver inte. Nej. Och nu ser jag liksom bara framför mig att nu blir det ännu ett skitår. Det ger mig så mycket ångest, för att jag känner att jag har typ kastat bort hela mitt liv. Att det liksom blir ännu ett år som bara så här går åt till att jag ska må dåligt. Och jag vill inte det. Men jag försöker tänka på alla roliga saker som vi har planerat det här året. Och att det ska bli kul att göra dem. Och inte tänka på allt annat. Men liksom självklart så är det jättejobbigt att tänka på det här. Och det gör mig väldigt ledsen. Men om vi ska tänka på någonting kul istället. Så imorgon så ska jag åka på second hand. Det var ett ganska bra tag sedan jag var på second hand. Jag har varit på väg så många gånger hela januari, för att det är så många ställen som har haft så här utförsäljning på typ allt i butikerna och sånt här. Där saker har kostat typ så här 10 kronor och jag bara, jag vill dit. Men så har jag inte haft bilen. Alltså så här, nästan alla second hand butiker ligger liksom på så här fel ställe av stan, så det tar så jävla lång tid att ta bussen dit där. Det är jättedyrt att åka med kollektivtrafiken, för jag köper liksom inte månadskort längre. Men Sebbe har ju bilen ganska ofta, men han ska på en liten jobbresa, så han är inte hemma imorgon. Jag ska köra och lämna honom på jobbet också, så att bilen inte står på hans jobb över natten, utan att jag får någon istället. Men jag har missat alla de här roliga rejorna i alla fall. Där hade jag säkert kunnat göra roliga fynd. Alltså jag behöver klippa denna nu.
Men jag ska ut på en liten second hand runda i alla fall. Jag tänkte jag ska åka till Erikshjälpen och Pingstkyrkans loppis. För de har öppet imorgon. Prio är saker till balkongen. För vi vill försöka få den något så nära färdig i år. Så att vi kan njuta av den fullt ut. Balkongen är verkligen så här min favoritsak med den här lägenheten. För alltså den är så stor och fin och vi har så fin utsikt. Alltså där är så härligt att sitta liksom tidig vår, hela sommaren, hela hösten. Alltså det är bara kanske 4 månader på året som vi inte kan vara där ute direkt. För att den är inte isolerad så det blir väldigt kallt. Men så fort liksom solen kommer fram och visar sig några timmar om dagen så blir det liksom tillräckligt varmt för att vara där. Och det är bara så härligt att sitta där ute och katterna älskar att vara där ute. Och det blir ju liksom ett extra rum. För vi har ju alltid öppet där sen när det blir varmare. Så lägenheten känns ju så himla stor och luftig också. Den balkongen är verkligen, alltså, ja, alltså jag älskar den så mycket. Det var den största anledningen faktiskt till att jag sökte den här lägenheten. Det kommer att vara väldigt svårt för oss att släppa den här lägenheten. För det är så svårt att hitta liksom något liknande med samma månadskostnad. Så liksom har det, för nu när vi har det. Så är det liksom, jag hade inte velat byta ut något så bra mot något sämre liksom. Så det kommer att vara väldigt svårt att släppa den här lägenheten om vi någonsin behöver flytta härifrån. Men det hoppas jag verkligen inte att vi kommer att behöva. Det är väl bara om det peppar peppar tar i trä. Skulle bli en extremt hög hyra, men det får vi verkligen inte hoppas att det händer. Jag såg sista avsnittet av senaste säsongen av American Horror Story nu. Alltså det var jättekonstigt. Man fick typ inte svar på någonting. Jag fattar typ inte. Det var ett jättedåligt slut. Alltså verkligen skitdåligt. Alltså jag tyckte om den här säsongen i början. Och det var så här intressant. Och det hade kunnat vara skitbra. Men det var typ jättedåligt. Alltså de sista avsnitten var inte särskilt bra. De förstörde typ allting som var spännande. Det är min recension. Men det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Ni alla får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.